Så, då ska jag och Atlas testa byteshandel för första gången. Och det här kan bli svårt för att när han får ett föremål så vill han väldigt gärna ha den för sig själv. Han springer lätt iväg med den. Bara om jag tittar på han så vill han liksom verkligen visa att den här är min och ingen annans. Och därför tänkte jag att jag ska prova lite Dead or Alive med han, eller bara lite basic byteshandel. Som ni ser så har den här inget värde för han. Bra! Kanske kul om jag kampar med den, men det som är skillnaden är att jag kan lätt byta ut den till godis. Så han släpper den direkt jag kastar godis på han. Det kommer han inte göra med en tennisboll, kan jag säga dig. Just därför jag vill testa det här med tennisbollar så att det blir lite action. Så vi ser nu. Just nu har jag 2 föremål av samma värde. Och det är en förutsättning för att man ska köra Dead or Alive. Bytesleken. Så gör jag så att jag tar ena bollen. Börjar leka med den. Bra! Och sen blir jag jätteengagerad i den andra. Bra! Och sen börjar jag leka med den här. Och tanken är då att hunden ska hoppa hit och vilja ta den. Bra! Och det gör att han släpper denna. Och det är då man kan få in ett loss. Bra! Som ni ser så är det lite svårt för han att släppa en boll just nu. Men jag fortsätter bara leka med den här. Förhoppningsvis så kommer han vilja leka med mig eller tycka den här är roligare. Jag vill egentligen bara få in ett släppande nu. Inget annat. Bra! Så nu har han ockuperat båda bollarna. Han ligger alltså på en boll och han har den andra i munnen. Och då ska jag verkligen inte fram och ta någon av dem. Oj, hej. Utan jag bara väntar och ser vad som händer nu. Prova kasta några godisar på han. Bra. Det är så här man tränar resursförsvar. Att du kastar dit godis på långt avstånd. För man kan inte börja här framme när en hund har resursförsvar. För då kommer den antagligen bita dig. Eller i alla fall morra på dig eller vakta sitt föremål. Och då kastar man godisar dit. Och han tar dem inte för att bollen är mycket roligare. Jag provar röra lite på mig. Ja. Och nu släppte han. Han kan inte bestämma sig riktigt vilken boll han ska ha. Bra! Så han släppte bollen, då erbjöd jag godis såklart. Men han tar det inte, för jag tror han är rädd att jag ska ta bollen då. Det kan vara gammal association, jag vet inte. Bra! Alltså det är inte bra att kasta för långt. Så nu går han direkt och tar båda bollarna. Han är rädd att jag ska ta den. Bra! Kasta den till han. Så jag vill ändra känslan från att ha ett konkurrensförhållningssätt eller att han ska bli av med föremålet till att vi kan faktiskt göra det här tillsammans. Bra! Prova kasta lite godisar dit. Jobbar som med resursförsvar.
prova röra lite på mig. Bra! Han tänker inte bita i vart fall. Men snart kommer han inse att jag ska inte ta den. Kanske. Bra! 1, 2, 3. Jag kastar ut godis. Han tog godisen bredvid sin boll för första gången nu. Och nu ligger han med båda bollarna igen. Bra! Bra! Och nu var den så pass långt ifrån han att jag tog den. Precis samma som här. Nu börjar vi närma oss lite granna bytesleken här. Oj, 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 vad kul. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nej. Oj, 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 oj. Han står ju och tittar på mig och är sugen på att joina. Bra. Snyggt. Okej, vi fortsätter så här. Det blir en hel del väntan i början, men det är viktigt att man bara väntar ut hunden och kollar mycket. Och inte liksom skynda på någonting eller tar saker ifrån han. För det är ju det vi vill träna bort här lite grann. Att han ska känna att han behöver vakta föremålet. Eller hålla fast det. Eller springa iväg med det. Utan vi kan faktiskt byta och vi kan samarbeta med det här. Ser du att han släppte nu direkt när jag gav godis? Så här var det ju inte i början. Så på bara 7 minuter nu så tar han faktiskt godis. Han vågar det. Han vågar släppa bollen, ta godis. Det gjorde han ju faktiskt inte förut.